Välkommen till podden Handen på hjärtat med Hagfors pastorat. Här pratar vi om det som är svårt och samtidigt angeläget i livet. Dagens tema är skuld och skam. Och vi som är här, vi ses på Zoom. Och det är jag som heter Jonna Karlsson och det är du. Eva Hilfors Persson. Vad kul att se dig, Eva. Tack. Tack för att jag blev inbjuden. Vi ska prata om skuld och skam. Och det är ju påsk. Och då har vi ju tittat lite i påskberättelsen om vi kan hitta lite skuld och skam här. Och vi har ju en händelse. Vi har en händelse som Jesus förutspådde. Han förutspådde att Petrus skulle förneka honom. Och då sa Petrus ungefär så här att nej, det kommer jag aldrig att göra. Men så kommer vi till den här stunden ändå. Och jag läser lite ur Markus evangeliet. Petrus var nere på gården. Då kom en av översteprästens tjänsteflickor. Och när hon fick syn på honom där han satt och värmde sig, såg hon honom och sa: du var också med Jesus, han från Nazaret. Men Petrus förnekar detta. Jag förstår inte alls vad du menar. Och han gick ut på den yttre gården. När flickan fick se honom där, sa hon återigen till dem som stod i närheten: han är en av dem. Petrus förnekade det på nytt. Strax efteråt sa de som stod där till Petrus: visst är du en av dem? Du är ju från Galileen. Då svor han och bedyrade: jag känner inte den där mannen som ni talar om. I samma ögonblick gol tuppen för andra gången. Då kom Petrus ihåg detta som Jesus hade sagt till honom: innan tuppen galt två gånger ska du tre gånger ha förnekat mig. Och han brast i gråt. Usch, vad tänker vi om det då? Ja. Fy, den pressen på sig där. Nej. Det här var nog ett ögonblick av djup och bitter skam. Det tror jag med. Det tror jag faktiskt. Det står ju, just i den här texten stod det att han brast i gråt. Men i ett av de andra evangelierna så står det att Petrus grät bittra tårar. Men ibland tror jag man kan ha, hur ska man uttrycka det, både bittra tårar och, för det är ju lite fylld av skam kan jag känna, de tårar där som kommer och är lite bittra. Om vi tänker lika, det vet jag inte, men jag tror också att det är svårt såna här saker, för skam. Jag tycker kanske att skam är en grej för mig. Men vi kanske tänker skam lite annorlunda. Du och Jonna kanske inte tänker som jag tänker. När jag känner skam. Och det är väl just det här med att man liksom svärter den ena namnen och man inte har belägg för det och så här. Då, nej, jag vet inte. Skam är ett svårt ämne att prata om, tycker jag. Det är ju ett svårt ämne att prata om, och det är ju som vi också säger i den här podden att vi pratar om det som är svårt och samtidigt angeläget i livet. Och jag tänkte på det här att, för jag ifrågasatte lite så här att hur många gånger om dagen skäms jag? Och jag kom nog fram till att det går nog inte en dag utan att den här känslan någon gång dyker på ett eller annat sätt. Ja,
Ja, kanske inte jag själv personligen varje dag, men nog får jag en känsla ibland att aj, där bet jag liksom, det där var inte bra. Och det, och den också kan, den känslan kan ju faktiskt växa i magen, den här skamkänslan. Så den får man ju också ta itu med, tycker jag, när den kommer, den känslan. Så att inte den växer och blir för stor. För det är också en grej att man måste ju liksom gör sig av med den känslan när hon kommer. Och varför har man fått känslan? Är den specifikt liksom, har man trampat någon riktigt hårt på tårna? Är det någon som man älskar väldigt, väldigt mycket och man ser att den blir väldigt sårad? Då kan ju jag känna mig skamsen för att jag kanske sätter mig som en mycket bättre person än den. Det är ju sådana saker som jag kan känna är skam. Du är inne och rör på det här nu, att skammen kan vara en nyttig känsla på ett sätt. Ja, det tror jag. Eftersom skammen kan vägleda oss till att ja, men nu sa jag något dumt som sårar någon, eller gjorde något dumt. Mm. Och ja, att känslan talar om för oss att aj, så där skulle jag inte ha gjort. Nej, precis. Sen är det just också... Det. Ja, förlåt, Jonna. Fortsätt. Du är inne på den här när skammen växer i magen. Mm. Tror vi att en sån skam hjälper oss? Kanske till inte begå samma misstag igen. Vi jag lär vet oss. Inte. Ja, jag tror att man lär sig någonting av det. Och det tror jag inte spelar någon roll i heller vad man är i för ålder. Oavsett om man är... Ja, jag tror ju inte att skam kanske känns när man är fram till lågskolan eller lågstadiet. Men sen när man kommer högre upp, när man vet också ibland att man kanske sårar någon, så tror jag att man kan bli skamsen och känna att det här var fruktansvärt fel av mig. Men jag tror också att vi vuxna gör bort oss ibland och får den där känslan. Så jag tror egentligen inte att det känns annorlunda för barn eller för vuxen. Men jag kan ha jättefel. Jag vet inte. Men Jonna, jag tänker på en annan sak. Finns det en skillnad på skam och skuld? Vad tror du? Att skuldkänslor, det är något som man känner när man verkligen har gjort någonting. Jag har gjort ett fel och jag känner en skuld över att jag har gjort det här. Jag känner ett ansvar över vad jag har gjort. Medan skam kan ju också vara kopplat till att den här omedelbara känslan att oops, en vägledning. Men skam kan också vara en sån här känsla som letar sig in även om man inte har gjort någonting. Som en skam som ligger som ett täcke över hela livet. Där det inte riktigt går att härleda till att vad har jag gjort egentligen? Jag bara går runt och skäms. Mm. Nästan inte våga finnas till. Nej. Och den skammen är ju inte så... Vad ska jag lära mig av det? Mm. Det här är... Alltså jag känner fortfarande, fast när vi sitter och pratar nu så är det ett väldigt svårt ämne. Det är ett svårt ämne det här. Och hur ska man komma ifrån de här känslorna? Ska man verkligen komma ifrån det här? Eller är det någonting som det är bra att man har? Det är ju bra att få den där vägledningen, tänker jag. För hur ska vi annars kunna känna att vi gör fel? Om vi inte skulle skämmas så skulle ju människor gå runt och såra varandra hejvilt. Ja, men sen kan man också känna så här. Ja, men det finns ju en del som ibland inte... Man ser att det finns en ånger eller en skamsenhetskänsla hos också. Att de bara trummar på i samma fart eller hur man ska förklara. Man liksom inte, man ser inte att de blir ångerfull och skamsen över det som de kanske har ställt till med. Tänker på Kain, ja. I Bibeln, som faktiskt hade gjort en grej. Han hade gjort en riktigt hemsk grej. Han hade slagit ihjäl sin bror när de var ute i
skogen någonstans. Så Kains bror låg ju faktiskt ute och var död. Och Gud frågar, vad har du gjort? Och Kain svarar, vad då? Ska jag hålla reda på min bror? Mm. Ja. Det är hans, ja. Alltså bara den känslan. Det var väl det värsta man kunde tänka sig. Om man, nu har jag en lilla syster, en stor lilla syster, hon är gammal idag. Men man var ju så rädd för att man skulle göra någonting, så hon började gråta för att mamma skulle komma ut och vara arg. Alltså sådana saker, det är ju också en grej som man kan känna lite skamset över. Jag har lov att jag ska göra mitt bästa. Och så blir det gråtan då kanske på den här lilla. Ja, men då är det jag som har gjort någonting fel. Och blir skamsen över att jag inte kunde hålla det jag löv, till exempel. Jag tycker fortfarande det här är ett svårt ämne. Vi kan väl ha ett annat ämne, du och jag. Men jag tycker det är svårt. Ja, ett svårt ämne och lite skämmigt ämne. Ja, jag tror att det är det. För jag tänker på att skam är någonting som kan hindra oss från att faktiskt söka hjälp eller be om hjälp om vi behöver be om hjälp för något. För att vissa saker är så skuld- och skambelagda i vårt samhälle. Mm. Det kan gälla missbruk eller våld i relation eller andra saker som är så skuld- och skambelagt. Mm. Och så gör skammen att man inte kan söka den hjälpen. Mm. Absolut. Ja, och så just det här också som du sa, där med om man är missbrukare till exempel, och det kanske har varit en period i sitt liv där man liksom kanske inte har sett ett annat alternativ än att man går in i ett missbruk. Då blir ju det också en skam, för att jag orkar inte höll emot, jag fann ingen annan väg. Och så blir det en skam när du ska ut i arbetslivet, du får inget jobb för att du är i det skicket du är. Och så blir det en skam för att du tar inte in och kan få ett jobb eller en bostad. Och då blir det också en skam över just personen jag. För att jag inte liksom är som andra i samhället. Och det kan det ju också gå över och skäms över hur man ser ut. Och skuldbelägg sig själv att så här har jag det idag. Tänk om jag har gjort annorlunda. Det är frågor jag tror jag ploppar upp i huvudet många gånger. Tänk, vad har hänt om jag har gjort annorlunda i livet? Det tror jag. Och då blir det ju som att skammen blir en undergång. Ja. När det blir en sån cirkel av skam. Mm. Att skammen inte är till hjälp. Nej, precis. Och sen tror jag idag också att man kanske blir, om man tänker på ungdomar eller ja, lite yngre ungdomar där också. Skammen över, ta bara något så enkelt som vi tycker nu idag. Mobiltelefoner och data. Alla föräldrar har inte råd att ge barna de sakerna. Då blir barna utsatta i skolan för att de inte har det de alla andra har. Och så blir föräldrarna i kläm just för det här med att känna sig skuldbelägg kanske och skamsen över att men jag har inte ekonomin och kan hjälpa med det här. Så där blir det ju två parter som liksom blir, vad ska man säga, jag skamsen för att de inte har som alla andra. Så det är nog, skamsenhet finns nog i så många olika kategorier, tror jag. Det här berör oss alla över hela livet. Ja, det gör det faktiskt. Ska vi prata lite om kyrkan och skammen? Mm. För du och jag, vi jobbar ju i Svenska kyrkan, Hagfors pastorat. Ja. Skam och skuld har ju varit en grej, jag tänker att det är lite av grunden till själva det här med att vara kristen. Mm. Att skuld och skam på något sätt berör hela vägen. Ja. Att vilja bli befriad, få känna sig fri. Ja. Samtidigt som kyrkan har ett visst rykte om sig att peka på människor och säga att du gör fel. Du är fel. Ja, du ska bekänna dina synder. Det finns en historia utav straffpredikningar. Mm. Och att lägga skuld och skam på HBTQ-personer. Mm.
våran gudstjänst, våran liturgi, det innehåller ord om förlåtelse och att bekänna sina synder. Då kan man ju som kyrkobesökare faktiskt fundera över när man sitter där i bänken och ska ta emot förlåtelsen, att vad är det nu jag har gjort? Ja, men precis. Jo, det tänker nog många när de sitter i bänken. Det kan jag nog tro att de gör. Drar sig tillbaka och minnas lite grann att. Ja, men det blir ibland när man sitter i kyrkbänken, tycker jag, när man lyssnar på en predikan eller gudstjänsten för övrigt också, så där, så kan man, alltså man kan få en aha-upplevelse ibland. Det kan jag ha känt, oavsett liksom vad det kanske handlar om också. Men just det här, ja, men jag kanske inte, om vi tar det nu då, skuld och skam där. Ja, men jag kanske inte var så schysst mot den personen. Jag kanske sa lite för mycket eller så här. Då kan man ju känna att det kanske inte var bra gjort av mig. Då blir det den här skamsenkänslan i magen. Och då kanske man känner, nej, men vadå? Jag bjuder hem den personen på fika idag. Så får jag känna mig lite fri från skammen. Nej, men jag vet inte. Men visst kan det sätta griller i humpen ibland när man sitter i kyrkbänken och lyssnar. För att man dras till minnes olika saker. Det tror jag. Då kommer skammen där och vägvisa lite. Ja, det skulle jag nog säga att han gör ibland. Vad kan kyrkan bidra med, tror vi? För att vara en miljö där som minskar skuld och skam? Ja, men jag tror väl på att en förändring överhuvudtaget. Jag tror att vi är på väg till det bättre. Alltså, gamla sättet kanske och predik och sådär, det var ju mycket det här liksom. Skuld och sådana här saker. Men jag tror idag att gemene man känner att kyrkan är en förändring. Att man som hbtq-personer där, att det är liksom, nu är det okej. Okay. Och sådana här saker. Alltså det lättar upp lite pö om pö, tror jag. Jag tror inte att allt kan komma i ett trollslag. Det tror jag inte, men jag tror. Ja, förlåt. En inkluderande och kärleksfull miljö. Precis. Och där att det blir också en skillnad där på skuld och skam. Att vi kan känna skuld för det som vi har gjort. Och få ta emot förlåtelse för det som vi har ansvar för. Men ja. vi behöver inte bli förlåtna för det som vi är. För vi är de vi är, och det är inget att be om förlåtelse för. Nej, och just det där kom som du är. Det tycker jag man ska anamma väldigt mycket av. För vem vill vara stött i samma form som grannen? Nej. Vi är ju unik som personer. Vi tillför ju alla vårat eget. Och det tycker jag, det är någonting som vi ska vara väldigt, väldigt rädd för. Eller För jag skulle bli väldigt rädd för om man skulle komma ut i samma form allihop. Och det tycker jag det är tragiskt när man försöker att ändra om folk. Och man ska ge dem lite skuld och skam för att man inte är lik alla andra. Och det gillar inte jag. Utvecklas som person som man är, det tycker jag är det bästa. Jag tror att till se varann, gemene man, säg ett snällt ord om dagen. Att även om du känner dig risig ända ner till knäna, så kanske man kan säga, åh, vad jag tycker du ser pigg ut idag. Eller pigg, men att vad kul att se dig. Vad roligt det var att få träffa dig idag. Alltså den människan kanske upplyfter flera dagar efter det. Så jag tror att man måste försöka se varann lite mer. Nu får vi ju inte vara så nära, men man gör det och klappar någon på armen eller så här den dagen vi är coronafri. För det är ju sånt som kan hjälpa. Det är ju en så liten handling man gör, men det kan hjälpa så stort. Det tycker jag. Jag är någon sån person, lite fysisk så jag vill nog gärna klappa folk sådär. Kan ge en extra kram eller lägga armen kring. För jag tycker att det är för lite med sånt egentligen. Och när du berättar om detta, just det här att ta sig tiden, att se någon de här 5 minuterna. Så tänker jag tillbaka på några gånger i mitt liv när jag har haft riktigt tuffa, tunga tider.
vilken skillnad det har gjort de där gångerna. Det kan ha varit just ett ord som någon har sagt, som bara kanske tog inte ens 20 sekunder att säga. Mm. Som där och då upprättade mig så mycket, så att jag tänker tillbaka på det än idag. Och tänker på, den där människan som sa det här snälla, snälla ordet till mig. Mm. Det var en människa som sa så här till mig. Du vet att alla människor, de har sitt människovärde. Och så enkelt är det. Det var så gött sagt. Mm. Men, och det är ju inte ont att säga någonting gött till andra. Det är ju det jag tänker många gånger på. Och det är likadant det här spontana. Nu har ju inte vi verksamheten igång. Men när man ser mammor och barn som springer fram. Och så säger det till mamma, då får vi bara kram en gång. Och så säger man att det är okej för mig. För jag är testad för corona och så. Men ni vill ni inte, så är det okej också. Men ofta så släpper det fram. Och det är ju just det här med den där styrkekramen. Som varar ofta, det är ingen snabb sak, utan det är en lite längre varm kram. Där man då säger att vi saknar dig. Och jag kan säga tillbaks att du ska veta vad jag saknar dig också. Och man ser liksom att både barn och föräldrar blir så där lite mer. Ja, men vi är saknade av någon. Någon som inte är min familj. Och det tror jag också är väldigt viktigt att man säger till varandra. För jag tror att man kan få ta sin familj. Väldigt ofta det här att ja, men jag ser dig inte så ofta, vad roligt om vi ses. Jag längtar efter dig. Ja, men man kan också längta efter de personerna som man inte känner så jätteväl. Som finns i ens närhet, arbetskamrater som det ser ut idag i coronatid. Och just det här med barn och familj. Alltså det jag jobbar med, det är... Ja, jag älskar när jag ser dem på stan och de ropar och vinkar och man liksom... Man blir riktigt glad långt in i magen när man ser dem. Det är svårt att förklara. Och liksom, det är inte skämmigt för barnen att springa fram och liksom, nu minns jag inte vad du heter, kan de säga då. För vi har ju inte setts på ett tag. Då är det ju liksom inte så enkelt. Så det är upplyftande. Vi ska säga mer snälla saker till varandra. Och se varandra framförallt. Nu pratar vi ju om motsatsen till skuld och skam, ja. Upprättelse och värme och kärlek. Ja, men det måste till det också. För att motbort skammen, tror jag. Skammen smälter bort i ljuset av kärlek. Ja, absolut. Hur går det för Petrus sen? Mm. Vad lever han med? Vi kan ju, det måste ju varit en, som sagt, fruktansvärt ögonblick här. Mm. När han hade grät de här bittra tårarna. Men vi kan ju läsa i Apostlagärningarna sen. Att Petrus, vi kan förstå att Petrus har rest upp sig och att han vågar gå rak i ryggen och han går ut och förkunnar evangeliet. Och då förnekar han ju inte Jesus. Men det är ändå gott att få prata om det som man inte ofta pratar om. Absolut. Man ska ju faktiskt prata om allt, tycker jag. Alltså, oavsett ålder där också. Jag tror att man ska ta upp det här lite mer kanske. Hem i köksborden när man har, men inte ha brott i samband med det, utan man ska ha tiden och tappet kanske med familjen också. Och vad som händer i den kroppen som blir utsatt för det som andra gör. Och vad händer i mig när jag känner skammen? Hur kan skammen vara till hjälp? Och hur kan jag göra för att både för mig själv och andra att skammen inte ska bli det här fängelset? Mm. Det tror jag är, det är nog svårt att svara på generellt, men jag tror bara liksom att jag tror på öppenheten, prat med varann. Tack för att du var med och lyssnade på avsnittet om skuld och skam.
med Eva Hylfers Persson och Jonna Karlsson. Missa inte nästa avsnitt av Handen på hjärtat med Hagfors pastorat.